Jag köpte då 10 gram, kostade 80 euro, 2 burkar. Och sen var min ambition att gå på rött på Arlanda, deklarera min bedjoval och se om jag fick ta in det till Sverige. Och för att förvissa mig om att inte det skulle vara tomt med tullpersonal på Arlanda. Det händer ibland, man kommer dit att det inte är en käft. Så ringde jag till tullen dagen innan och sa att imorgon kommer jag. 21.05 från Amsterdam. Så de var ju förberedda och hade laddat. Och då infann sig diskussionen och frågeställningen om jag skulle få ta in det eller inte. Då ringde de upp jourhavande. Och han sa ju då att det är okej, du kan ta in det. Men det ville inte jag. Jag ville ju statuera ett exempel och göra en juridik av det. Så att då blev det omhändertaget, inte beslagtaget. Om man går på grönt och de tar det, då blir det beslagtaget, men han blev omhändertaget. För motiveringen att de skulle kontrollera Läkemedelsverket om det här var kongruent med den svenska lagstiftningen eller inte. Mitt syfte med att gå på rött var ju för att provtrycka systemet för att se om de EU-direktiv som finns där ute gäller i Sverige också. EU får man ta med sig medicin för eget bruk i 30 dagar. Och i Sverige så gäller 6 dagar av något skäl som inte jag förstår. Och det var möjligt att vi skulle kunna kört det där spåret ännu mer. Men det hade inte lossnat på Läkemedelsverket. Då skulle man ju kunna ha åkt till Amsterdam och hämtat 100 gram. Försökte förstå hur systemet fungerade då. Eller åkt till Amsterdam och liksom gjort en mer publik del av detta för att prova systemet, för att testa systemet, för att få ett juridiskt case som man sen skulle kunna eventuellt, om man fick en dom så skulle man kunna överklaga domen och sen skulle man på sikt kunna tillskapa ett prejudikat. Och sen så dribbade de bort oss, eller mig, för att när jag hörde om efter 3 månader så var det destruerat. Och då hade tiden löpt ut och de hade inte fått något besked. Så att jag blev av med 10 gram bedjol som tullen då hade tagit och destruerat. Det hade gått så lång tid, de hade inte fått något sakkunskapsutlåtande. Och då är frågan vem som skulle vara sakkunskap. För Läkemedelsverket famlade ju också i blindo när det gällde vad är detta. Och de flesta personer har väldigt dålig kunskap om vad det här är. Det är malda växtdelar. Det är ingen tablett eller det är ingen kapsel eller något annat, utan det är malda växtdelar.